Jämtlandsfjällen. Fiskejournalen är på väg till TV-fiskaren Peter Sjödins eget fiskeparadis. Åreskutans siluett dyker upp och vi vet att vi närmar oss. Välkommen till Moskogen. Att Moskogen ligger ganska högt ser man på de gamla men smala och lavbeväxta granarna. Vi är mitt i vildmarken, trots att vi bara åkt någon timme från Östersund. Här håller Peter Sjödin på att bygga upp ett flugfiskeparadis för både nybörjare och garvade entusiaster. I det här området fiskar vi oftast med båt och flytring. Det ligger ganska högt så att det blåser ofta här. Så att sök fisken på pålandssidan eller på de här lärkanterna, för där samlas insekterna. Och där går fisken oftast att vaka också. Man ser givetvis att de vakar överallt i sjön, men där är det extra bra. När jag fiskar med streaking caddis, då rycker jag hem den. Tre snabba och så på oss. Tre snabba och på oss. Och det roliga med det är att när de hugger, då kommer de som en torped rätt ur vattnet och tar dem. Så att det blir ett enormt påslag. Den som var en skaplig öring alltså. Stark! Ja, han vill inte liksom komma. Det är gott om öring i Peters sjöar och just nu ligger snittvikten runt kilot. Här finns även röding. Peter vet att det finns några riktiga storingar som går ner vid botten och tjurar på 2-3 kilo. Det har han sett under vinterfisket. En fin öring. Det är starka, envisa fjällskogsfiskar som bor i sjöarna. Men de är också skygga. När jag fiskar i det här området så använder jag oftast en taff som är 13-15 fot lång med spets 0,18-0,20. Det är för att fisken är så oerhört skygg för tafsar och linor överhuvudtaget. Så att, och du presenterar flugan mycket bättre med en lång bra tafs. Det går även bra att fiska från land på sina ställen, men båt och flytring är oftast effektivast. Området består av 10 sjöar som bara de som hyr Moskogen har tillgång till. Det är inte bara fisket som är bra. Motorpet erbjuder riktigt trivsamma ytor att umgås på. Grillning hör till självklarheterna för Peter en ljus sommarkväll. Själva torpet kan härbärgera 15 personer. Det är fräscht och nyrenoverat, men den gamla känslan har Peter behållit. Dessutom finns en nybyggd spa- och bastuavdelning. Man kan hyra Moskogen både med och utan guide. Och för den som vill putsa på sin kastteknik kan Peter Sjödin också erbjuda kastinstruktioner på ängarna utanför. I det här området finns det en del stor röding. Och jag har lyckats ganska bra med de här klassiska engelska mönsterna som Alexandra, Silverdoktor, Batcher och så vidare. Det finns ju en uppsjö av det. På 10 och 12 är det krokstorlek. Stark, vad som fan.
mycket valuta för sina drillningar här.